Hej och välkomna till MJ Music. Mitt namn är Jimmy och jag är en DJ-producent från Stockholm. Idag så tänkte jag att vi skulle ha en liten kurs i mastering. Jag har jobbat med musik nu över 20 år. Jag har lärt mig producera från scratch, mixa, mastra. Det har varit en lång väg att gå. Jag har lärt mig från scratch allting själv från grunden. Det har tagit en lång tid att lära sig alltihopa. Men idag så vill jag dela med mig av mina erfarenheter. Så jag tänkte att idag ska vi gå igenom en av mina produktioner i masteringsprocessen. Jag kommer visa vilka plugins jag använder och hur produktionen, konceptet ser ut så att säga. Så vi går in i Cubase här bredvid och så kör vi igång. Okej, nu är vi inne i Cubase här och det första vi ska göra är att lyssna på låten. Så vi börjar med det. Jag sätter på från början. Så låten då alltså innan masteringen så att säga. Så det vi ska göra nu är att gå igenom plugin för plugin i Cubase här. Och jag kommer förklara på vägen hur man masterar. Och vilka plugins jag använder. Och vilka plugins jag använder i den här låten. För att alla låtar är olika. Och man kan aldrig använda samma masteringskedja på alla låtar. Så att det är olika. Men pluginsen som jag använder jag ofta i mastering. Så att det är lite beroende på från låt till låt hur man vill ha soundet så att säga. Yes, vi går in på första pluginen som jag använder. Och den heter som sagt BX Control. Och som ni ser så har jag lagt den här monomicken på 200 Hz. Och det betyder att allt under 200 Hz är mono. Och det som är ovanför 200 Hz upp till 20 000 är stereo. Så att så enkelt är det. Och då brukar jag göra som så att jag brukar dra ner den till noll, monomicken. Jag lyssnar på låten samtidigt. Jag måste lyssna i droppen som man hör. Hör hur det låter. Och medan jag då lyssnar på låten så drar jag den här monomicken uppåt och kollar var det låter bra någonstans. Jag tycker att det låter bra runt 200, så att allt under 200 är nu i mono. Och det gör att låten låter tajtare och bättre på klubben. För kicken, basen och även snare brukar man ha i mono. Man kan ha snare i stereo också om du vill ha lite stereobredd. Men oftast ligger vi i mono. Så att ja. Det är en jättebra plugin att ha som första plugin om man vill ha vissa frekvenser under en viss frekvens i mono. Yes. Så nästa plugin som jag använt är FabFilter. Och som ni ser så har jag redan, det här är de inställningarna som jag har i min mastering. Har gjort min mastering och jag är nöjd med masteringen nu. Så att jag har lagt till lite små frekvenser bara på olika ställen. Och som ni ser har jag använt bell-shapen på
på de här små boostningarna som är ute i på olika ställen här. Jag la till lite highs på 12 083 hertz. Jag la till lite mer bas, lite mid-low bass på 145,42 hertz. Och jag la till lite mera lägre basar på 99,216 hertz. Och de här, när jag boostat de här så har jag gjort väldigt lite. Den här är bara 0,71 plus. Den där är 0,40 plus. Och den här är 0,69 plus. Och det, anledningen till det är att låten lät redan bra från början. Och det som jag brukar göra är att jag referenslyssnar mot en professionellt masterad låt. I en plugin som jag kommer komma in på senare. Som heter Magic AB. Och i Magic AB kan du lägga in vilken låt du vill. Det viktiga är att du lägger in låtar som är i wavefil. Minst 16-bit wavefil. För då kommer det låta... din låt kommer låta lika bra som det kan låta, så att säga. När man masterar. Om du referenslyssnar mot en MP3-fil så är sannolikheten stor att... att masteringen inte kommer bli lika bra. För att en MP3-fil är komprimerad. Och det betyder att den tar bort vissa frekvenser i låten. Den tar bort lite highs och lite lows oftast. Så att när man gör en MP3 så brukar jag addera lite highs och lite lows. Längst ner i botten och högst upp i toppen. Så att man får tillbaka dem i masteringen sen. Men som sagt, nog pratat om det just nu. Här är FabFilter Pro Q. Den här pluginen är en av de bästa pluginsen som jag har. Och jag använder i alla låtar. Även i mixen också använder jag mycket. Och även när jag börjar med låt så använder jag den här. För att man kan addera många sådana här frekvensband. Du kan trycka vad du vill och addera lite frekvensband och boosta och ta bort frekvenser, och det finns massa inställningar här. Bell, low shelf, low cut, high shelf, high cut, notch, bandpass, tilt shelf och flat tilt. Så det är många, och bell curve. Så det är många fördelar med den här pluginen. Och den är väldigt bra. Bästa equalizern jag har. Så om man nu tar bort det här, ska vi lyssna på hur låten låter utan inställningarna. Nu kör vi med inställningarna. Låter bättre med equalizern på. Och något som också är viktigt när man masterar och även när man mixar musik är att man provar att stänga av pluginen, bypassa den och sen sätta på den igen och se om det ger någon effekt i låten. Om det ger en bättre effekt än vad det var innan, då behåller man effekten på. Så annars tar man bort den och gör någonting annat. Så nu kör vi vidare. Nästa plugin är också en FabFilter. Men i den här FabFilter equalizern har jag gjort som så att jag har gjort ett side mode på den här inställningen. Så jag tar bort lite lows här. Jag tar bort under 100 hertz. Jag sätter på 100 hertz. Så allt under 100 hertz blir mono. Och så jag tar bort lite highs här uppe i toppen. Den här står på 20,000 hertz. Och allt ovanför 20,000 blir då också... Ja, det blir inte påverkat, tror jag. Jag har tagit bort lite där. Och sen här har jag lagt till lite highs. För jag vill ha lite mer boost i highsen. Och även lite mer highs där jag har lagt till också. Med plus 1,21 i 12,156 hertz.
Så det är det jag gjort. Och den... Den gör bara att soundet blir lite renare i botten. Det är... Så låter det med. Utan. Det är en väldigt subtil effekt. Det är, man känner av det lite bara. Men det gör att det blir lite tajtare i botten bara. Så den är bra. Nästa effekt som jag har använt i den här masteringen är Bass Room. Och om ni inte har sett Bass Room tidigare så vet du, kan jag förklara lite hur den funkar också. Här har vi olika band. Och här längst ner har vi 20 Hz. Här är 40 Hz, 80 Hz, 160 Hz och 320 Hz. Så den här går alltså från subbasen upp till low mid. Så att det här är bara för basfrekvenserna. Och då är det som så att den som är längst ner här, den har jag bara behållit på 0 som standardinställningen. Här boostade jag plus 0,5. Det man gör då är att man drar de här ner och upp tills du känner att det låter bra i låten. Och vi kan prova hur det låter utan effekten. Jag sätter på nu. Och sen sätter jag på effekten så hör jag skillnaden. Vi sätter på. Den adderar också lite mer bas. Och bas gillar vi ju. Speciellt i EDM housemusik. Ett misstag som många gör som producerar housemusik är att man lägger på för mycket bas i början. För man tror att bas... Att man lägger på boosta basen i olika frekvenser i equalizern. Och att man lägger... Att basen ska kännas mycket i början. Man tror oftast att det låter bättre. Men det kommer inte låta bättre på klubben. Det kommer bara bli sämre och mixen kommer bli, hur säger man det, dimmig eller suddig. Eller det blir inte så snyggt i botten, inte så rent. Så man vill ju ha ett rent sound men ändå med mycket bas. Så med den här pluginen lägger jag till och tar bort frekvenser som jag inte vill ha. Jag har inte tagit bort så mycket på den här låten. Den här är boostat plus 0,5. Plus 0,1 i 80 Hz och minus 0,2 dB runt 160 där. Och sen är den här, den är orörd, den är på 0,0 dB. Så nu när vi går vidare här kommer vi in på kompressorn som de flesta känner till. Och jag har komprimerat den här låten rätt hårt också. För att jag ville ha lite mer punch i låten och det... Det lät bra. Det finns en preset i den här som jag oftast brukar gå till när jag lägger in den. Och sedan tweakar jag allting i efterhand så att säga. Så jag laddar upp den här preseten och sen tweakar jag. Så vi kan se här. Man ser att den går upp som mest till 4 dB gain reduction. Och det betyder att den trycker ihop låten så mycket. Den komprimerar ju låten. Och när man komprimerar musik så måste man, eller ljud framförallt. Om den här går upp till 4 dB här. Då plussar jag på 4 dB här. Och man får då lyssna så att man, när man stänger av kompressorn och sätter på så ska det låta lika högt. Som du gjorde innan. Fast man får effekten med liksom. I kompressionen. Så jag kan visa, demonstrera lite hur det är.
expanderar lite mer volym i den här masteringen. Men jag tycker det låter bra. Jag vill inte ändra något i den här. Men när du har ljud som du mixar så är det bra och drar den här upp och ner. Och du stänger av den här bypassen här och sätter på tills du får samma volym när den är bypassad som när den är på. Yes. Nästa plugin jag har använt i den här plugin-kedjan är Drummer. Och Drummer är en plugin från vad heter de här? Softube. Och de är svenska de här plugin-tillverkarna. De är riktigt bra också. Den här pluginen har gjort som så att jag vill ha lite mer clarity. Alltså lite mer renare ljud i toppen. Och här är väldigt subtil effekt också. Jag har lagt mixen väldigt lågt där, kanske på 10% eller någonting. Och sen har jag lagt den här på 30% på amount. Och här är samma sak. Jag har skruvat och rört på knapparna tills jag känner att jag har en inställning som känns bra. Och det jag gör då är att jag lyssnar på... Den adderar lite mer topp när jag bypassar och sätter på. Så att den här pluginen gör att toppen i låten låter bra. Jag kan dra upp volymen på den här och mixen så ni hör hur, vet det, hur skillnaden låter. Så, hittar tillbaka till samma inställning som du har från början igen. Och här finns det lite olika stilar. Clarity 1 och Clarity 2 lät bäst, men jag gillade 2an mer för man fick lite mer mids i den också. Så att, ja. Nästa plugin är en plugin som många känner till. Och det är Ozone. Ozone 8. Jag har inte 9an än. Jag har inte uppdaterat i den för att jag uppdaterade senast i den här och jag har inte någon internet connection här i studion så jag har inte hunnit uppdatera till 9 än. Men 8 är minst lika bra och det jag gjort i den här är att jag har gjort adderat lite stereobredd här i imagen och det ger en ganska stor effekt alltså när man lyssnar, man stänger av och sätter på så hör man skillnaden på vad effekten gör. Och här brukar jag göra som så att jag lyssnar på låten och så drar jag de här upp och ner. Oftast brukar jag dra ner den helt och hållet så att det blir mono i botten här från 140 och neråt. Fast den här låten tyckte inte jag det passade. Och dessutom så har jag en BX control i början så att jag behöver nog inte ha så mycket mer mono för då kanske man tar bort för mycket. Känns det som i alla fall. Det blir en viss skillnad. Så jag behöll den här på noll i alla fall i den här låten. Och det som jag adderade var lite i toppfrekvenserna. Så från 37 000 eller 3700 kHz upp till 10 000 så har jag boostat 25,3 här. Och från 10 000 uppåt har jag boostat 50,6. Så inga konstigheter, de här bara drar upp och ner medan du lyssnar tills du känner att det låter bra i låten liksom. Och det man också kan göra medan du lyssnar är att du drar de här frekvenserna ner upp. Så du får längre frekvensomfång. Och då kan man se om det låter bättre om det ligger kanske på 2000 här eller 3700 som jag lade på. Du kan dra upp och ner. Och känna efter vart det passar med den här låten som du ska mastra. Så det var det med den vet du det, grejen där. Och sen nästa då är en maximizer. Och här ska jag berätta lite om hur man når en hög nivå i mastering i vet du det, EDM-musik. I och med att det har varit det här loudness war så har musiknivåerna gått upp. Förr i tiden så var det mycket lägre och
CD-kvalitet, det var väl, man hade bara en limiter på mastern och sen så drog man upp det så mycket man kunde tills det lät dåligt, sen drog man tillbaka det lite och kanske slog bort lite bas så att det lät bra. Men idag så ska man få upp volymen lika mycket som andra gör, för det blir en kommersiell nivå på den här höga volymen i maslingen. Och som alla vet så går det inte att få det över 0 dB, för då börjar det klippa. Och då, när det klipper, vad det är för något, det är en typ av distortion som läggs på när man drar upp volymen för mycket. Och det tror jag många känner igen från om man har högtalare hemma eller en stereo eller någonting. Om man drar upp volymen mycket och stereon inte klarar av ljudet och det börjar dista. Det är samma effekt, det klipper liksom. Så att det vill man ju inte att det ska låta på det sättet. Så att då som sagt gör man så här. Att man har en limiter. Det är en maximizer. Och jag har valt IRC3 för det är den bästa inställningen på mode. Där. Och jag har satt den på, taket jag satt på den här limiten på minus 1,0 dB. Och jag har boostat med 3,5 dB. Så att man får upp nivån lite där. Okej. Och sen går vi in på nästa plugin då. Nästa har jag lagt till API 2500. Det här är en gammal klassiker. Klassisk kompressor. Sen långt tillbaka. Den har varit med på många produktioner. Den finns även i hårdvara också. Den här. Men som sagt. Det här är Waves plugins. Och Waves plugins är. De är grymma. Alltså de gör bland de bästa emulationerna på plugins tycker jag. Det finns många andra tillverkare som är bra också självklart. Med den här pluginen så har jag gjort som så att jag ville få lite mera, jag ville färga låten lite med den här pluginen. Den ger lite färg och lite distortion, så jag höjt upp den här outputen här. Den ger lite distortion till låten och lite volym, lite mer pump i ljudet. Med mera distortion, lite punch så att säga. Jag behöll den analog på för jag tyckte det lät bättre än lyssnade på låten i helhet. Det ger en liten white noise i bakgrunden på musiken. Och ibland så är det som så att det kan låta bättre. För att vi är vana att höra de gamla produktionerna sedan långt tillbaka. Och de hade mycket white noise och alla de här defekterna gjorde att det lät bra. Och det är det man kallar analog sound. Så Waves emulerar det soundet och har gjort det jättebra. Så här finns det en preset som jag använder ibland också som heter Lane Modern Mastering Glue. Och den i varje fall gör att limmar ihop låten lite och färgar ljudet lite så att det låter bra liksom. Det är det bästa sättet jag kan förklara det på. Den är också väldigt subtil. Man kan använda den här också på bassen i mixen också. För att färga ljud och sånt där. Men, och det brukar göra att jag brukar trycka på de här knapparna. Det finns hard, medium, soft. Här är tune. Vilken ton man vill ha då på ljudet. Här är loud, medium, normal. Och här är new och sen är old. Och den här låten, då när jag använder den här kompressorn. När jag lyssnar på låten så brukar jag trycka på de här knapparna så man ändrar inställningen. Och då kan man höra vilken som låter bäst. Så vi ska prova det nu och vi ska bara se hur det känns så att säga. Är det den inställningen jag hade tycker jag låter bäst fortfarande. Och den här brukar jag alltid dra ner till noll, den här outputen. För då liksom kör man från scratch. Och i och med att man ska höja upp volymen så mycket
Så det är bra att höja lite här i efterhand kanske. När man börjar pusha limiterna. Då kan man se om man kan dra på lite mer volym här om det inte börjar dista. I varje fall, jag drog upp den här till 1 dB för att ge lite punch och lite mer känsla tycker jag till musiken. Så nästa då är en plugin som heter Frontier. Och den här är från D16 Group, den här pluginen. Och den här är gratis, så den här kan alla ladda ner. Och jag kommer även rekommendera plugins i framtiden på den här kanalen också. Vilka som är bra och så vidare. Och vilka jag använder mest. Den här pluginen är en soft clipper. Och det här är det tricket som är hela grejen för att kunna få upp volymen väldigt mycket. Det är det här alla använder. Och jag lärde mig det här ganska för något år sedan, att man måste ha en soft clipper, och det är också en typ av limiter. Så det här är andra typen av limiter jag använder i den här låten för att få upp volymen. Så, och det gör också soft clippen är att när man drar på threshold här, det är den stora knappen här. Om man drar upp den, då klipper den pikarna i toppen. Och när den gör det så tar den bort transienterna i toppen på musiken. Och då kan musiken bli sämre om man drar på för mycket, att den tar bort punchen från låten. Och det vill man ju inte heller. Men anledningen till att man använder den här softklippen är att när man drar upp det till en viss nivå, tar den bort pikarna lite på toppen, och sen efter den här pluginen så lägger du en plugin som tar tillbaka transienterna, och då har jag använt Animate. Och Animate är en plugin från Mastering the Mix, och den har flera olika inställningar. Fast jag ska se vilka jag använder. Jag använder inte den där, nej, precis. Här finns det en grej här som heter Punch. Och den ger tillbaka lite transients. Och här har jag valt att lägga att den ska ta tillbaka transienterna ovanför 428 Hz upp till 15129 Hz. Och här kan man se på sidan när man spelar musiken. Shit, nu var det lite högt. Jag får ursäkta, inspelningen bröts där, så vi får börja om lite från där vi låg. Och vi låg på Animate så att säga. Så vi går in på Animate igen. Och jag pratade om att när man lägger på Frontier som är en soft clipper, så tar den bort transienterna. Och då lägger man på en Animate efteråt för att ta tillbaka punchen i musiken. Och jag hade pratat lite om den här punchen. Att den var från 428 Hz upp till 15129 Hz. Som jag använde effekten på. Så att den inte tar för mycket subbasen i de låga frekvenserna. För då låter det inte bra. Jag vill ha mer toppklick. Så att lite klick i låten så att det blir mer punch. Och kicken blir tydligare. Så därför lägger jag på Animate efter Frontier. Och jag har även använt Ignite som är en distortion. Som också lägger till lite distortion i toppfrekvenserna. Från 1012 Hz upp till 12242 Hz. Och i den här pluginen så ser man. Den här delen på sidan är röda som hoppar upp och ner här. Det är själva thresholden grejen. Så att när du drar ner den här över det röda, alltså thresholden, då får du effekten. Plus att du måste dra upp procenten, hur mycket procent du vill ha av effekten.
och vilken frekvens du vill ha effekten på. Så att det här är en väldigt bra plugin, jag använder den på mycket nu, speciellt i mastering. Och den andra jag använder här är Expand. Och Expand är, vet du det, en kompressor. Så att här kan du välja lite som en multibandkompressor. Du väljer exakt vilken frekvens du vill ha effekten på. Här har jag valt 3790 upp till 15081 hertz här uppe. Och här är thresholden. Jag har lagt den där så att du får lite mera... lite mer topp här uppe i de frekvenserna. Och den gör att hi-haten kommer fram också, lite mer hi-hat och lite mer diskant och cymbal och lite sådana saker. Så det är riktigt bra. Och efter den pluginen så har jag använt en Pro L. Och Pro L är en limiter och det är den sista limiten i kedjan. Alltså den tredje limiten. Och då har jag satt den här på minus 1,00 dB i ceiling, alltså taket på den. Och sen plus 4,0 dB gain. Och drag upp volymen lite. Och sen ser vi här nere, då finns det något som heter style. Och här kan man välja olika transparent, punchy, dynamic, all round. Och där valde jag all round och jag har även lyssnat på det här tidigare idag. Så jag vet att punchy lät också bra, fast jag fastnade mest för all round. Och det pratade om transienterna, att man tar tillbaka dem efter limiten när man drar upp mycket volymen. Drar upp volymen mycket. Det här är lite samma sak, det är som en kompressor. Och här har vi en transient som man kan lägga till på sidan. Den här heter transients och det här är release. Och där är attack och release på kompressor. Så jag har lagt på ganska mycket attack. Och lagt releasen lite lägre på 184 millisekunder. Och transient är på 85% och 100% på release. Och alla inställningar som jag har när jag gjort den här masteringen är olika för alla låtar. Så att det går inte att ställa in där för alla låtar så att säga. Utan man får känna efter, lyssna på låten, dra knapparna upp och ner tills det låter bra. Lyssna med öronen och tänk vad du... Lyssna och se vad du vill med låten. Ibland kan det vara så också att det redan är för mycket transients i låten. Att du behöver ta bort lite. Fast det är väldigt sällan det är så. Det var allt för den här pluginen. Nästa grej vi har här. Är då den här. Det är en Dieter. Och den lägger man sist i masteringskedjan. Den ger till lite white noise i bakgrunden. Den här har man ifall man ska bounce ut låten i 16-bit eller 24-bit. Och du kan välja inställningen 16 eller 24 eller 20. På 16 och 24 är vanligast. 16 är som gammal CD-kvalitet. Och nu har jag lagt den på 16 och sen på high. Man kan använda low också om man tycker det låter bättre. Det är bara trycka på den och se om det låter bättre. När du bouncear till MP3 så ska du inte ha en Dieter på. Ta bort den då i sådana fall. För att du vill inte att den ska göra ljudet sämre. Nästa plugin i kedjan är en plugin från Brainworks som heter Refinement. Som står på minus 1,20. På damping och sen är det på hard inställning och saturation. Den här hard är som en typ slope, vilket filter du vill ha på dampingen. Och jag tar bort lite höga frekvenser. Den här är bra på... På hi-hats, symboler, på mastering också. För att ta bort lite jobbiga höga frekvenser i musiken. Jag har även lagt på lite saturation för att få lite mer punch i låten. Och det som kommer efter den är en Soth. Och Soth är en plugin som är som en equalizer, kompressor och en sidechain i samma kan man säga ungefär. Den duckar frekvenser i vissa, hur säger man då, duckar frekvenser i vissa, mellan vissa frekvenser. Så jag har ställt den här på 10 000 hertz här och sen är den på
6000 Hz här. Så mellan de frekvenserna, när jag höjer upp den här depth-knappen, så duckar den lite, eller tar bort lite jobbiga störande frekvenser där i det området. Den är bra på röster, den är bra på mastering. Det är bara att dra upp och ner på den här dämpningsknappen tills det låter bra. Och flytta frekvenserna till det stället du vill ta bort på. Och lyssna och se om det låter bra liksom. Nästa grej är att jag har lagt på Filter XL. Och det gör jag alltid, eller ofta gör jag det i alla fall. Att jag lägger innan droppen i mastering. I masteringen så brukar jag lägga ett highpass filter innan droppen. Som tar bort lite frekvenser. Här tar den bort upp till 20%. Och det är ett highpass. Så den tar bort basen lite då innan droppen. Så när droppen kommer så blir det fetare och mer in your face så att säga. Och jag sänker även volymen från 0 dB till minus 1,50 dB. Och sen kommer den tillbaka i droppen till 0 dB. Så att den går tillbaka igen. Och det gör också att det blir mer känsla i droppen. Och det är ju både i första droppen och i den andra droppen också. Här nedan så ser vi en Endless Smile. Och den är en effektplugin från Dada Life. Den här preseten här lägger till reverb. Så den går från 0 upp till 20%. Och sen precis när rösten kommer i droppen så har jag dragit bort den. Och det gör att när allt är samtidigt, när filtret går upp och den där går upp också, reverbet och låten sänks i volym, gör att det försvinner lite innan droppen. Och det gör att när droppen kommer tillbaka så blir det mer in your face, mer känsla. Och det känns mer på dansgolvet. Och det blir tydligare och bättre. Och roligare att lyssna på, mer levande. Och jag har gjort likadant i andra droppen här också. Så vi kan bara lyssna på hur det låter där, så kan ni se det när de går upp samtidigt där. Så låter det och det blir mer känsla, och utan det där så, ja, så blir det ganska tråkigt. Det var väl typ allt för den här masteringstutorialen. Men vi kan köra den före och efter också. Så ska jag lyssna på hur det låter nu med masteringen på. Och sedan tar jag bort masteringen så ska ni få se skillnaden. Som ni hör är ganska stor skillnad kan man säga. Volymen är mycket fetare, mycket högre, så man upplever att det är bättre så bara. Men mixen är tajtare, sig, allt låter bättre och jag är supernöjd med resultatet. Så ja, det var allt för den här videon. Okej, det var allt för mastering idag. Så subscriba till den här kanalen om ni vill ha mera tutorials i EDM House-produktion. Det kommer att komma mer, det kan jag lova. En sak till, klicka på klockan om ni vill ha uppdateringar i framtiden så ni inte missar något. Sedan gå in på vår hemsida, mjmusic.com. Där finns det mesta ni kommer att ha nytta av. När det gäller mastering, mixing. Vi säljer även ljudbanker till mjukvarusyntar som Spire, Silent och Serum. Så gå in där och kolla. Och så en sak till. Vi har ett samarbete med Studie- och Vuxenförbundet. Där jag kommer hålla en IDM-kurs. Och det är en nybörjarkurs. Och den kommer börja den 17 i andra 2020. Och den kommer vara på måndagar och vara mellan 18.30 till 20.00
i den här studion. Så jag hoppas att vi ses då. Och länken kommer finnas här nedanför. Så klicka på den och anmäl er till kursen. Så hoppas jag att vi ses här. Så får ni ha en bra dag. Så ses vi och hörs vi. Nästa video kommer inom kort. Hej! I am the master, I got the power. Dropping the beats in the midnight hour. You want it faster, I want it faster. Dropping the beats on the techno master.